Nu är det snart jul och vi har kläder till försäljning med snyggt tryck. Så skulle just du vilja köpa din egen tröja eller ge iväg till jul, så kommer jag ha en länk i beskrivningen där nere. Så ja, hörd. Okej, är du med nu, Rolf? Rolf? Ja. Vad snackar du om? Alla heter Rolf. Eller jag, i min värld heter alla Rolf. Orne, I'm ready, man. Good. Good. Good, good, good. Ja, ska du starta eller? Ja, jag trodde du kläade. Tjena allihopa, Ulla här tillbaka med en ny video. Och idag har jag med mig... Jaha, Ludde. Får jag säga mitt barn? Vadå ditt barn? Jag är för fan större än dig. Nej, ja, men inte en gång i tiden. Nej. Du vet, det är som så här, man har nästan varit med under hela Ludvigs uppväxt. Ja, jo, så är det fan, så är det. Ingen kan rima som mig, för jag är helt okej. Men nu ska jag gå och lägga mig, så vi hörs, tack och hej, jävla gay. Så, ja. Men för i alla fall... Det är good. För er som inte vet vem Ludde är, så kommer jag ha en länk i beskrivningen till hans kanal. Han kör lite CS, så det är... Det är lite annorlunda. Och för er som inte såg förra episoden, så får ni ta och kolla in första episoden då. För att det blir lite säg sådär och förklara alla reglerna igen. Men ny video, ny gäst. Yes. Och då har vi Ludvig med oss. Det är good. Så stensax påse, best av 5. Jag bara kör det. Vad fan är det här ödlan och gubben då? Ja, de får du inte röra. De får du inte röra för det är fusk. Då räknas det som fusk. Så är det. Okay. Men i alla fall, ja. Den som kommer först i 3, alltså till, vad ska man säga, 3 vinster, alltså bäst av 5, kommer du alltså få lägga upp valfri bild och valfri text till bilden och lägga upp på den andras Instagram. Nej, inte my story, eller story? Nej, en bild. Okej. All right. Kanske inte exakt vad man vill, men nästintill. En gräns har vi, det. Ja. Så gör vi. Så det finns stort inte mycket mer size, nu går vi rätt in till detta skidet. Alltså, ditt språk. Jag orkar inte med jävla danska, alltså. Okej, nu kör vi. Okej, men innan vi börjar, stensax påse utan att göra någonting, okej? Ska vi se vem som vinner. Du ska bara tänka och sen ska du säga vad du tänkte. Så du börjar. Men då får du inte ändra dig. Det kommer ju ändra dig om jag säger. Okej. Sten. Påse. Så, nu det kör snackar. Vi. Fy fan vad är det? Åh, så jävla äcklig. Okej, vi kör. Good. Hade jag sex på sig, då hade bara sex. Okej, vi kör. Okej, nu här kan vi inte fuska i alla fall. Eller jo, det kan man. Du får inte röra ödlan och du får inte röra den jäveln här. Nej. Okej, ska vi börja? Ja. Okej. Har du valt? Ja, jag sitter och väntar på det nu. Ja, men vad fan? Ja, du! Fans again! Okej, en till nu. Alltså, det är ju för fan tänka, man kan inte bara sitta och... Vadå tänka? Det är ju inte så att du kan vara bra eller dålig på stensax påse. Jo. Du kan ju inte säga, Ludvig, jag är jävligt dålig på stensax påse. Nej, men man kan ju tänka, alltså, vad du ska ta, Olle. Ja, men egentligen inte. Varför? Jag väntar på det, kan du köra? Oh, nu har han attityd också. Kom inte med denna provocerande tonen till mig. Det ska du ha jävligt klart för dig. Vad händer annars då? Vad händer annars, Olle? Jag får väl... Ja, förlåt, Olle. Jag ska inte ha taskig. Kan vi köra? Okej, nu kör vi. Rematch. Okej. Nu jävlar. Mr. Ludov. Har du hört det för? Va? Ludov. Rolf, vad säger du? Rolf säger jag ju inte. Nej, nu får vi köra, nu får vi bruka allvar här. Nu kör då. Oj. Det är jävla bullshit alltså, helt ärligt. Bullshit! Vad fan ska det bli 3-0? Ja, men nej, det finns inte på kartan.
aldrig, du har inte. Olle, du har inte. Jag vet vad du kommer ta. Jag vet vad du tänker nu. Du har inte den här. Jag har denna. Nej, det har du inte. Ja, visst då. Jag vet att det blir det. Fan, Sagid! Oj, oj, oj. Käften, Olof. Okej, nu ska vi hitta en riktigt, riktigt bra bild på Ludvig. Ska jag lägga upp en bild på mig på min Instagram? Men klart! Jag får välja. Om det så är på mig eller på dig, det är jag som väljer. Hur länge ska den vara uppe då? Jag tänker inte uppe en flera år. Den får vara uppe en kvart. Och då är jag snäll. En timme då. Ja, okej, han har inte så många följare. Ja, följ mig. Ja, precis. Följ Ludvig på Instagram. Länk i beskrivningen. Du vet inte vad jag heter på Instagram. Olle 7, jag har koll på dig. Du har inte riktigt koll på mig. Ja, men Ludvig, vad fan gör du? Har du tagit bort de gamla klippen från FIFA, Ludde? Nej. Vadå nej? Eller Instagram-bilderna? Nej, på din YouTube-kanal när du var jätteliten. Det är inte tagit bort. Aha, jag är inne på fel kanal. Du är så jävla dum. Ja, det förklarar ju saken. Torsk 3-0, jo. Vi får dra en CS-match på min kanal någon gång. Lämna en like och kommentera om ni vill ha CS med mig mot Olle. Bring it on, jo. Bring it on. Har du inte sett när jag spelar CS på min kanal? Jo, det var skit. Jag är livsfarlig. Ja, silver 2 max. Inte för jag vet vad det betyder, men det bland upp bra med det. Hallå, är du färdig snart? Jag orkar inte sitta här 70 timmar. Jag tycker inte om din attityd. Jag får såhär. Jag tycker inte om din attityd. Jag hittar det. Jag hittar när. Varför skrattar du så jävla mycket för? Okej, vi gör den här då. Vad ska du skriva i texten då? Det här kommer bli något helt åt helvete taskigt. Jag känner det på mig alltså. Nej men skitsamma, jag... Det är en slags påse, vad fan, det är inte kul alltså. Vad gör du, Olle? Det tar ett tag. Ludvig, du lägger upp det där på Instagram. Olle är min babe. Men alla gäris borde följa honom. För jag älskar honom i alla fall. Har gjort det sedan jag var 12 år. Och luktar kiss. Fan så gud. Ludde 12 år och luktar kiss. Nu ska du rätta upp på din Instagram. Nu. Han blev shrekt med 3-0. På Stensaks påse. Ja. Det verkar inte som han är så glad. Men det är jag i alla fall. Skitsamma. Orkar inte bli med. Fan. Så. Jag känns det här, Olle. Jag älskar dig, Ludvig. Fan. Jag älskar dig också. Så ja, det förstås inte mycket mer att säga. Följ Ludvig, följ han på Instagram, följ hans Facebook, prenumerera på honom. Vadå Facebook? Jag har inte Facebook. Eller YouTube menar jag. Oh. Ligger den uppe ens? Ja, nu. Jag följde ju inte dig. Så jävla oskön du är alltså. Okej, men ja, Ludvig, jag får tacka för den korta stunden du ville vara med. Ja, det är lugnt. Det är gid. Det är gid. Så alla länkar till Ludvig där nere i beskrivningen. Glöm inte att följa honom, prenumerera. Så, ja. Så jag får ta tack för att ni har glöd. För nu är denna videon slud. Ha det gid. Och så ses vi som vanligt i nästa vid. Hej, hej. Och kan vi nå 1005. Okej, det ska vara 1069 likes. 1069 likes. Yes. Så jag har redan avrundat denna videon, så ha det gud. Ja, är det bra eller? Ska jag skicka allt nu eller?